Där världen har kommit steg på vår nyttid. Alla sätter flödet och jammer man. Så bor vi ett och värmer man. Man slår av oss alla med tack i att vi alla satsen av sitt. Vi höjer vi vid. Для того, щоб наші жінки не працювали в кав'ярнях, не працювали.